supermåliskt du är! Ja, vilka fina räddningar! Helt fantastiskt, kändes det bra? Du plockar blocken, du stöter bort med klubban och du räddar med foten. Vilken glädje! På kroppssidan har vi då Nacka 2 och Värmdö 2. Den här matchen kommer vara lite längre och vi har tid till 12:45. Pappa! Pappa, när ska vi samlas? Pappa, när ska vi samlas framför? Pappa, när ska vi samlas framför målet? Pappa. Vem spelar ni mot? Täby. Ja, Täby var bra här också. De hade några som var superbra. De, hörru. Henning, var ska vi vara? Ja, ut på isen och värma upp.
pass. Jättebra på passen. Okej. Okay. Och lyssna nu. Kör stenhårt. Den sista matchen för nu. Sen är det ingen. Okej. Okay. Kör stenhårt. Okej, Charlesan, hörde du det? Åk med pucken när du ser att dina kompisar har pucken upp. Kör långa pass. Kör långa pass längs sargen. Upp, upp, upp. Vi ska vara här borta. Okej. Bra kört, Alisa. Här måste ni trycka till dem. Hör ni det? Ni måste trycka till dem. Nacka leder 2-0. Ni måste trycka till dem. Nej, 1-0. 2-0, de gjorde mål nu. Ja. De gjorde mål nu. Ej, det där skulle varit uppe i krysset nästan. Det var dragskott uppe i krysset. Mycket bra! Bra glidat! Bra glidat! Nu har vi gjort en räddning där. Det är lika med två räddare. Mycket bra allihopa! Bra kör! Var inte rädda för att smälla på här. Det är sista matchen. Jag smällde på dem. Ja, jag såg det. Jättebra. Var aldrig fega. Du gjorde så här nu. Ja, jättebra. Crosschecking. Ryggen. Jag gjorde så här på ryggen. Åh! Jag gjorde ont i magen. Titta, han bara ligger där. Nu ska ni in snart. Vänta, 20 sekunder kvar. Har ni bestämt vem som ska teka? Ja, jag. Nej, jag. Charlesan.
pang, pang! En brytning. Brytning. Det är när man går mellan pucken och spelar den. Ja, men såg det som passar mig. Jättebra, jättebra. För att passa. Du behöver inte alltid skjuta med den här sidan. Du kan använda den sidan. Bara så. Pang. Ja, jättebra. Jättebra. Nej, bilen! Bilen!
skott också, Charlsson. Han nära gör mål. Mycket bra. Kom igen. Sikten pekar! Sikten pekar! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4! Det pekar! Måste man ha en kille framför mål som trycker in den? Thank you.
Ja, ja men aj. Jag måste ju gärna. Jättebra att ni försvarar Fred när pucken ligger där. Jag muckade med honom. Ja, jättebra. Det är kul. Det är jätteroligt. Jag gjorde det. Bra kört allihopa. Fortsätt. Dundra på, dundra på. Hej, Ripping! Ripping, gå med! Ripping! Ripping! Rippa dem! Nej. Det får man inte göra. De trippar dem! Ja, men det var ju olyckshändelser. Det har ju hänt mot... Ni har ju också gjort det. Det är inte meningen, man vill ha bara kämpa om pucken. Det är bara några minuter kvar, eller några sekunder. Nej, det är till 20. Nej. Bra, Moritz! Nu är det några sekunder. Nu är det 20! Vem?
här lite och vi kommer spela ungefär till 20 i ett. Alex, hallå, jag står före dig. Ja, Alex, på sidan. Tack.
Vilken match! In i omklädningsrummet!